kommer ur svängen och har 100 meter till start. Start, lopp 6, tredje avdelningen inom V5. Rask ut är nummer 6, Regent Marib får utvändigt att brotta Dante de Linde. Följs av nummer 2, Cindy Hall i par med nummer 3, Udis Boko. I tredje spår hamnar då nummer 4, Rocky A. West. Med nummer 6, Regent Marib i ledning, får nu lämna ifrån sig den till nummer 8, Dante de Linde. Tredje häst är nummer 2, Cindy Hall. Först andra spår nummer 3, Udis Boko, har invändigt nummer 9, Rydens Dante. Därefter är det nummer 1, Unknown Crafts. 500 meter öppnades på 1.11,5. Med nummer 8, Dante de Linde i ledning, följde nummer 6, Regent Marib. Utvändigt nummer 2, Cindy Hall. I dennes rygg nummer 3, Udis Boko. Avancerar jag nummer 5, Luxan. Det är nummer 5, Luxan, som fortsätter avancera via tredje. Vi har nummer 8, Dante de Linde i ledning. Landar utvändigt gör nummer 5, Luxan. Ryggledare nummer 6, Regent Marib. Andra par utvändigt nummer 2, Cindy Hall. I dennes rygg nummer 3, Udis Boko. Varvet efter en 13,9. Fjärde par utvändigt sedan nummer 10, Horsepower Diamant. Följs av nummer 11 fram. Fältet har rundats med nummer 12 in April. Det är nummer 8, Dante de Linde, och nummer 5, Luxan, som är främst. Ryggledaren nummer 6, Regent Marib. Andra par utvändigt nummer 2, Cindy Hall. I dennes rygg hittar vi nummer 3, Udis Boko. Tredje invändigt nummer 9, Rydens Dante. Fjärde invändigt för nummer 1, Unknown Crafts. 1500 meter på tiden är en 14,1. Med nummer 8, Dante de Linde i ledning. 5, Luxan, är snett utvändigt. Ryggledaren nummer 6, Regent Marib. Andra par utvändigt nummer 2, Cindy Hall. Tredje invändigt nummer 9, Rydens Dante. Angrepp nu av nummer 3, Udis Boko, via tredje. Ut i spånen också nummer 10, Horsepower Diamant. Mycket långt ut nummer 11, fram som är ute i femte spår. Det är nummer 8, Dante de Linde, som leder när vi kommer in mot upploppet i lopp 6. Jagas nu närmast av nummer 6, Regent Marib, och nummer 3, Udis Boko. 8, Dante de Linde, så kommer nummer 6, Regent Marib. 8 och 6 är sida vid sida, invändigt en 8. Resultat, lopp 6, här segrande nummer 8, Dante de Linde. Tränare av Jeroen Engelweda, kör till seger av Hans Krebas. Gästerna är extra tillika uppfödd av Karsten Svartenen i Nederländerna. Nummer 8, Dante de Linde, Hans Krebas.